Här markerar likhunden i sovrummet i den lägenhet som 17-åriga Vilma Andersson och hennes pojkvän delade. Vilma Andersson misstänks ha mördats av sin pojkvän den 14 november. Först 2 veckor senare fick polisen tillgång till tyska specialtränade likhundar som var av stor vikt vid undersökningen av brottsplatsen. Att det dröjde 9 dagar från det att polisen fått tillstånd att söka igenom lägenheten till att likhundar togs dit beror på att det inte finns några hundar med rätt specialträning i Sverige. De hundar som sökte igenom lägenheten hade kallats dit från Tyskland via Europol. Att det inte finns några hundar med rätt träning inom svensk polis får nu kritik. En åklagare som Sveriges Radio Ekot pratat med tycker att Sverige borde satsa på att ha en sådan resurs i landet. De specialtränade hundarna har varit viktiga i utredningen för att hjälpa polis och åklagare att kartlägga ett tänkbart händelseförlopp. Hundarna, som alltså är tränade att tala om var det funnits en avliden kropp, markerade tydligt i parets dubbelsäng. I sovrummet fann polisen också huvudet av den avlidna Vilma Andersson.